All right. Det är en intressant låt. Det är väldigt många rockartister som har spelat in den. Bland annat Jerry Lee Lewis. Beatles gjorde den. Men den spelades in av Carl Perkins. Den 6 december 1956 i den berömda Sun Records-studion. Och det intressanta med den inspelningen är att bakom Carl Perkins på pianon så satt en då ännu okänd studiemusiker som heter Jerry Lee Lewis.